Løs økosystemet med grafisk metod. Det finnes to sett du kan gjøre. Et sett er å gjøre verdetabell på dem. Okay. Hva gjør man? Jeg gjør A med verdetabell, og gjør jeg B med det annen metod. Okay. Så om du har ekohund her, X og sen Y, og du bestemmer du X, så jeg bruker bestemme 1 og 2. 0, 1 og 2. Det rekker med 2 egentlig, men for at det blir enda troligere, så anvender jeg 3 verde. Det betyder at jeg skal ersätta X her, ekohund 1 her. Jeg glemte å si at det ekohund 1 og ekohund 2. Så jeg ersätter den med 0 først. Så 0 pluss 1 jo 1. Og sen 1 pluss 1 jo 2. Du ser at den øker med 1. Det måste vara här 3. Okay, så jeg skriver det her. Y er like med 0 pluss 1. Og sen Y er like med 1 pluss 1. Y er like med 2 pluss 1. For de verde for X. Som jeg har bestemt. Ok, ekohund 2. Så har vi X og Y. Jeg skriver 2-en her da. Så har vi Y her. 0, 1. 2 igjen da. Når x er 0, altså den her, x prater vi om nu, den x-en, så har vi 3. När x er 1, jo 2, og sen kan ni se redan at det jo 1 der. Hur gjør jeg det? Så har vi y er like med 3 minus 0. Det x er jo 0. Det nästa, y är lika med 3 minus 1, då är det 2. Den tredje är 3 minus 2, då är det 1. När man är klart med den så tar man sin koordinatsystem och sen lägger man punkterna. Så jag har GeoGebra här som du ser, men naturligtvis om du har inte det här så kan du använda vilka vanliga block då, rutad block, så det blir enklare. Det betyder att innan vi går in där, så det betyder att den första ekohonen jag har är koordinat 0 och 1. Det skriver jag här, punkt här, punkt 0 och 1. Där är punkten. Och sen jag har 1 och 2. 1 och 2. Och sen 2 och 3. Og det neste jo 0 og 3. 0 og 3 her er den. Og sen har vi 1 og 2. Der har vi redan. Og sen har vi 2 og 1. Her har vi. Og sen når man er klart med den, så drar man en lång linje, ikke bare kort linje. Lång linje. Som ni ser her. Jättelång linje her. Och där de möts är det lösningen. Alltså 1 och 2. Grejen här är att du kan se även här 1 och 2 finns här och 1 och 2 finns här. De är lika där. Så om jag skulle skriva mitt svar här nu då. Jag har x är lika med 1, y är lika med 2. Okej, den andra nu då. Jag ska bara förbereda lite. B nu då, då tar vi med istället med till exempel ekohund 1 här, så har vi y är lika med 2 subtraherat med x. Så har vi n som är 2, då vet att m är lika, y är lika med kx är därmed n. Så m är ju bara den där siffran utan x, men däremot k är lika med negativ 1. Därför att du har osynlig etta där. Det betyder att, vad betyder k på det sättet? Det betyder att du ska ett steg till höger, men du ska gå ner ett steg. Det betyder det.
Nu ska vi titta på ekvation 2. Då har du y är lika med x separerat med 4. M är lika med negativ 4. Som du ser där. Och då har vi k är lika med 1. Vad betyder det? Det betyder att vi ska ett steg till höger. Och sen ett steg uppåt. Och då tar vi fram vår... Jag ska bara göra så att ni ser allihopa. Så. Okej. Verktyg nu då. Vi ska ta punkten. Vi börjar med M1-2. Alltså i y-axeln. Så har vi M1-2 där. Och vi skulle gå ett steg till höger. Men gå ner ett steg. Som ni ser här. Okej, det räcker den. 4 stycken, 3 stycken. Räcker egentligen. Och den andra är negativ 4. Här är den. Men vi skulle gå upp ett steg. Istället. Så ser du att de träffas. För att visa det. Då måste du göra en linje så här. Där. Sen. Där. Så ser du att de träffas i 3. Och negativ 1. Så skriver jag här. X är lika med 3. Och sen y är lika med negativ 1. Så. Två olika sätt att lösa. Men båda lika effektiva om man ser så. Men det är enklare med B. Den metoden som jag har gjort med B.